sist mars så var vi här på avdukningen av Battlefield 4. Och där har ju varit i San Francisco och Los Angeles. Hur har receptionen varit på spelet? Den har varit väldigt bra. Förvånansvärt bra. Vi var ju väldigt många som hade väldigt höga förväntningar på Battlefield i och med att Battlefield 3 ändå blev så stort. Så att vi visste ju inte riktigt vad som skulle hända. Vi försöker alltid göra det bästa när vi visar vårt spel och få folk att förstå vad vi bygger. Men det har varit väldigt, väldigt positivt. Många som har varit väldigt glada över det vi har visat upp. Och speciellt nu när det är mycket tech transitions i världen så vill man ju se vilket spel kan leverera den bästa nya upplevelsen. Och där är vi med i de diskussionerna väldigt högt upp. Så att vi är ju väldigt högt trending om du tittar på sociala medier och vilka spel som folk pratar om just nu. Ja. Så det är väldigt positivt. Dere har sikkert snakket med mye fans rundt omkring. Hva det mest prominente feedbacken dere har fått som har kanskje gått igjen flere ganger? Hva det hører mest om? Jag tror att det är på två olika nivåer. Det första är det man ser. Om du bara tittar på filmer på nätet och folk som inte får spela spelet, då tycker man oftast att det ser väldigt bra ut rent visuellt. Man ser många features som lyser igenom i våra demos som man kan vara intresserad av. Så det har varit väldigt, väldigt positivt. Men framförallt när folk får hands-on och spelar spelet, det är då folk förstår den stora skillnaden. Att det är ett annorlunda tempo i spelet än det var tidigare. Det är förfinade kontroller, det är bättre ljud än tidigare, animationerna är bättre, balansen är om möjligt ännu bättre, fordonsfysiken är förfinad, customization, när du går in och jobbar med den så ser du att det finns otroligt mycket mer att göra i spelet för att hitta din spelstil i Battlefield 4 som man egentligen inte har sett i något Battlefield-spel förut. Så det är egentligen feedback som ni har tagit med er från Battlefield 3 som kanske har betytt mycket för utveckling av Battlefield 4? Absolut, men vi tittar alltid tillbaks på alla Battlefield-spel när vi bygger ett nytt spel. Många verkar tro att vi slänger allting och börjar från början varje gång, men det gör vi verkligen inte. Vi tittar på både idéer som vi hade till och med 1942 och tittar hur kan det här passa in? För det är fortfarande samma spel. Battlefield är Battlefield. Och det är bara frågan hur du gestaltar det och vilken riktning du tar när du tweakar olika saker. För att vi har ju gjort både högt och lågt inom Battlefield-franchise. Det finns alltid ett spel som någon har som favorit och vill att det ska bli mer som det. Och det finns inget det bästa Battlefield-spelet, vad jag förstår. Beroende på vem du frågar så har man olika favoriter. Men Battlefield 3 är ju det spel som har överlägset flest spelare och störst community så att säga. Så att även om man vill att Battlefield 1942 ska vara det största Battlefield-spelet så det är inte i närheten av den popularitet som Battlefield 3 hade. Men för de som är veteranspelare vill du säga att Battlefield 4 ligner mer på kanske det man upplevde i Battlefield 2 och 1942 än det man upplevde i Battlefield 3? Många som spelar Battlefield 2 tycker att Battlefield 1942 är dåligt. Ja. De som spelar 1942 tycker att Battlefield 2 var dåligt. Så att det är väldigt olika spel det också. Mm. Och att säga att Battlefield 4 skulle vara likt båda dem är ju sant. Men det är också väldigt falskt. För att det är väldigt många saker som skiljer som vi gör mer än båda de spelen. Battlefield 1942 var ett väldigt begränsat spel. Det var väldigt många saker du inte kunde göra där som du sen kunde göra i Battlefield 2. Battlefield 2 är otroligt mycket mindre spel än vad Battlefield 3 är. Och Battlefield 4 är om möjligt ännu större vad gäller allt från feature set till sociala medier till hur du kan, ja, vilka typer av matcher du kan spela. Vi får inte glömma bort att Battlefield 2 hade ett game mode. Och då kan man tycka att ja, men man behöver inget mer. Men vi ser nu med Battlefield 3 att många av våra andra game modes är ju om möjligt lika stora som Conquest. Så att det finns ju en publik för nya saker också. Även om det kan kännas jobbigt när vi introducerar att this is not Battlefield. Så har vi ändå introducerat väldigt många saker. Hela destruction-konceptet fanns inte i de gamla Battlefield-spelen. Det är någonting som folk inte vill leva utan nu. Utan man ser det som en naturlig del av Battlefield.
Och det gör vi ju otroligt mycket mer med i Battlefield 4. Så att vi, hela den dynamiska biten av Battlefield är ju starkare än någonsin i Battlefield 4. Mm. Men vi ser ju rent reduceringen av Spectator och för exempel Commander. Det är ju ja. Något som tillhör de gamla spelen. Hvis man sammenligner med Battlefield 3. Ja, både ja och nej. Alltså, Commander är väl det som är mer... Den commanden som vi har nu är inte den commanden som vi hade. Men många saker är väldigt lika och påminner väldigt mycket. Men det är ju en helt nytt... Alltså, hela tankesättet att jag som commander spelar mot dig som commander fanns inte egentligen i Battlefield 2. Då var jag commander och hjälpte mitt team. Mm. Så att den duellen mellan dig och mig som commander var inte själva grundidén. Det är den vi har tagit tillbaks nu, där det är en match mellan commanders. Och att teamen är liksom dina tools för att uppnå det här. Spectator är samma sak. Spectator idag är otroligt mycket mer användbart och flexibelt för vem som helst. Det var ganska svårt att vara spectator i ett gammalt Battlefield-spel. Det var väldigt mycket flyga omkring och försöka hitta find the action, så att säga. Vi har ju förfinat det otroligt mycket mer och gjort det till en lätt tillgänglig feature som är ganska hardcore. Det finns ganska mycket i den featuren som man inte fick ut ur den gamla. Det är någon kritiker av Battlefield 3 då, alltså kanske de mest veteranerna som på EA-forum och Mordor och allt detta här, som säger det att Battlefield 4 är kanske det som Battlefield 3 borde ha varit från begynnelsen. Syns du det samma? Nej, det är lite grann som att säga att Battlefield 3 är det Battlefield 2 borde ha varit. Det är liksom spelar en iteration. Den stora anledningen till att Battlefield 3 skiljer sig så mycket från Battlefield 2 är för att det gick så många år mellan. Du kan jämföra Battlefield 3 med till exempel Bad Company 2. Då är de mer lika. Bad Company 2 är mer likt Bad Company 1. Bad Company 1 är mer likt Battlefield 2 till exempel på många sätt. Och skiljer sig på många andra sätt. Så att det är ju en evolution som sker över tid. Battlefield 4 har många ganska annorlunda idéer än vad Battlefield 3 hade inom vissa områden. Men många saker som vi gjorde i Battlefield 3 för första gången gör vi även i Battlefield 4 igen, för att det var en bra idé och det var väldigt roligt att spela och väldigt uppskattat. Sen är det klart vi vill göra ett bättre och bättre spel. Vi var ju väldigt missnöjda med vissa saker i Battlefield 3, men det var vi också i Battlefield 2. Den första releasen av Battlefield 2 var inte så bra. Det var inte förrän vi 2.5 som det kanske blev egentligen Battlefield 2 så som det skulle ha varit. Så att det kan ju egentligen hävda samma sak där, att spel över tid när man uppdaterar det blir alltid bättre och bättre. Battlefield 3 har ju uppdaterats fram tills nyligen. Så att det har ju kommit väldigt många uppdateringar på Battlefield 3 för att vi vill göra det bättre. Och det skulle bli mer så som det var tänkt vara. Battlefield 4 är ett stort steg framåt, men i samma riktning som Battlefield alltid har haft. Det vill säga att göra ett bättre Battlefield-spel. Så vi gör ett större och ett bättre Battlefield-spel. Ja, det påminner om Battlefield 3 på många sätt. Det påminner om Battlefield 2 på många sätt. Det påminner om 1942 på många sätt. Men sånt som, så det är en evolution, ska jag kalla det. Så som 1942 för exempel, så var det väldigt mycket sån asymmetrisk krigföring. Att ett lag hade en övertag. Och det såg man ju i Battlefield 2 som med Karkan och Sharky. Att man startat med egentligen en base rape, kan man egentligen säga. Och så att man vinner sig igenom. Tror du att Battlefield 4 också får någon av de elementen tillbaka? Det var väl egentligen aldrig meningen att det skulle bli så. Det var ju en dålig design. Det var absolut inte meningen att det skulle bli den typen av asymmetrisk gameplay. Utan det var ju målet för att det skulle vara asymmetriskt. Och sen misslyckades man med att skapa symmetri. Och då, när spelarna upptäcker det här, så blir det spelet. Så att the bug turns into a feature. Och sen tycker man att varför gör vi inte så här liksom i andra spel? Jo, för att det inte var meningen att det skulle vara så. Så att vi har ju, jag skulle säga Battlefield 3 är nog det mest balanserade Battlefield-spelet vi har byggt faktiskt. Om man tittar, vi har ju otroligt mycket statistik som vi kan se hur win-loss, vilka sidor, vilka klasser folk spelar och så vidare. Och vi har aldrig haft ett så symmetriskt spel där du har en väldigt bra balans, där spelarna själv genom att byta taktik beroende på sida och beroende på klass
skapar den här balansen. Så att för oss är det ett, ja, ett fantastiskt betyg på att vi är blivit bättre på att designa Battlefield-spel. Battlefield 4 har jo mye nye features. Hva er den mest, hva er den viktigste, synes du? Det er svårt. Det finns väldigt många saker. Vi har försökt ju titta på spelet från många olika håll. Det är ju allting från att vi har bytt ut streamingsystem som gör att vi kan ha fler vapen och fler fordon. Och, vi har adderat Kina som armé. Och location, det är en ganska stor uppgift att få in allt det. Det är ingen feature egentligen, utan det är bara saker som gör spelet väldigt annorlunda. Hela Levolution-konceptet, det är egentligen ingen feature, det är ett mer konceptuellt tänk där vi tillåter att banorna är mycket mer dynamiska och att de faktiskt förändrar sig över tid. Både smått och stort. Det tycker jag är fantastiskt. Battlelog har ju fått en ordentlig ett ordentligt uppsving där vi gör otroligt många mer saker än vi gjort tidigare, mycket mer competitive och comparison, så du kan jämföra dig med människor på många olika sätt. Det verkar som att det girar upp till att det ska bli e-sport, tror jag är riktigt? Nej, vi har faktiskt inte haft som mål, alltså e-sport är ingenting som vi kan bestämma. Vi kan skapa features for competitive gaming. Men att kalla det e-sport, nej, men vi har väldigt många competitive features. Alltså Spectator kan användas till competitive gaming, men du kan också använda det till att göra egna filmer. Jag som vet att många människor vill göra egna filmer, så du kan använda det som en redigeringsstudio så att säga. Ja. Men det finns, klart det finns massor av features som är competitive, absolut. Vi har ju en feature som vi inte har pratat jättemycket om, är ju any army on any side on any map. Så du kan välja vilken sida som spelar med vilken armé. Om man kan det? Jajamän. Ja. Vilket gör att du kan köra US versus Russia eller Russia versus US eller Russia versus China eller China versus Russia. Är det egna maps? On any map. Är det egna maps som har det där, eller ska, väljer man det liksom när man startar att det ska vara de två som spelar? Ja, du väljer ju när du startar, ja. När du sätter upp din server så väljer du vilken setup du vill använda, och så kan du flytta sida om du vill. Och det kommer ju skapa situationer där du får en slight unbalance, men samtidigt kan du bara byta sida och balansera tillbaka sig, så att säga. Så att du får nog ganska intressanta resultat av det. Det är en ganska stor feature som inte många bryr sig om förrän de spelar. Ja, det hörs väldigt bra ut, och det tillrättelägger ju också att man kan spela Battlefield på akkurat som den måten man har lyst att spela Battlefield på då. Ja, precis. Och det, vi ger ju också fler möjligheter med hela weapon customization, hur djupt du kan gå där, att du har du kan till exempel customize sidearms, du kan customize knives. Det finns flera lager av customize som inte har funnits förut, vilket är väldigt bra. Men E3-framvisningen av multiplayer, 64-player, den var ju gjort med e-sport i bakhodet, tror jag.
Ja. Hur tänker du då? Nej, jag vill ju fram till att vi ska få lov att spela detta spelet här med e-sport då. Att det ska vara lagt upp till e-sport, och vi har ju också sett att det har averterat efter eller spurt efter en ny anti-cheat engine engineer. Så allt tyder liksom på att det börjar att gå upp mot e-sport. För oss är e-sport snarare ett, när man plockar upp ett spel för att använda det som en e-sport game, så är det snarare ett bevis på att ditt spel är solitt. Inte tvärtom. Vi försöker bygga ett solitt spel med lite fuskare, med olika möjligheter att spectata och så vidare. Om man sen vill använda det för e-sport, så är det givetvis bra. Vi vill ju bygga ett spel som är som en sport, det vill säga den känns rättvist, det känns balanserat, det känns som du kan använda olika taktiker för att vinna, att du har samma element. Sen det är lite grann som att uppfinna fotboll. Gör det för att det är kul, eller gör det för att det ska bli FIFA-organisationen ska använda sporten och göra en business av det. Ja, så för oss, det är så svårt att säga att vi gör det för e-sport, för vi är ingen e-sportsorganisation. Men tror du dem som håller på med e-sport blir glad för Battlefield 4? Mer än Battlefield 3? Det tror jag. Absolut. En annan ting också, vi kikar på lite sån tekniska ting. De visuella aspekterna på Frostbite och de fysiska elementen. Kan du fortälla lite om hur Frostbite 3 är bättre? Det är också en evolution. Den motorn har ju fått tagit väldigt stora steg framåt nu i och med den nya uppdateringen till från 2 till 3. Många saker är ju under huven så att säga, det är ingenting som spelaren ser. Det du ser är ju visuellt och animation och ljud att det är bättre. Det är klart det är fantastiskt roligt att det ser bättre ut. Men det viktigaste är det som händer under huven, det vill säga med allt från latency tweaks till fysikmotorn som vi har skruvat på. Vi har liksom skrivit om många system för att lättare kunna, ja, ge dig mer saker. Streamingsystemen är omskrivna från grunden i princip för att kunna trycka igenom mer saker hela tiden. Saker tar ju så otroligt mycket minne nu för tiden. Grafik är dyrt. Så att bara att få upp statistik in-game är väldigt, väldigt tungt. Vi har ju ett battlelog där du kan se väldigt många saker, men vi vill också få in mer saker i själva spelet under tiden som du spelar. Och sen öppna då för att liksom, ju bättre PC desto bättre spel. Det ska märkas att du har en bättre PC. Ja, så du vill säga att de som spelar på PC och kanske de nya plattformarna, next gen konsoler, Xbox One och PlayStation, att de mycket vill märka något till att faktiskt spelet är gitt ut på den gamla versionen också. Ja, alltså det är många förändringar vi gör som sagt där under huven som man kanske inte tänker på först. Men man kommer se allt från hur UI, HUD, element, hur det är till exempel skalbara saker. Du kan jobba mycket mer med det för att customisa din egen upplevelse. Det är otroligt många mer komponenter som man kommer upptäcka, framförallt som PC-spelare, att man kan justera och förbättra. Du sa lite om latency också, att det har gjort förbättringar på nettkoden, går ju typ bra. Ja. Många spelare i BF3 har ju märkt det, att för exempel att man löper runt ett hörne och så blir man skutt av kulor som hänger i luften lite tillbaka i tid. Blir det ett problem i Battlefield 4? Det beror ju på din nätverksuppkoppling givetvis. Alltså Battlefield, man får inte glömma bort att jag skulle hävda att Battlefield är nog troligtvis den bästa nätverksgården on the market. För vi gör otroligt mycket mer än alla spel. Om vi skulle köra 8-16 spelare, ta bort alla fordon, ta bort all destruction och ta bort massa av det som gör Battlefield, så skulle ingen ha några problem överhuvudtaget. Men eftersom man vill göra alla de här sakerna, vi har 64 spelare, fordon, destruction, vi har ju liksom riktiga kulor. Du skjuter inte bara en laserstråle, utan du har en travel time, bullet travel, vilket vi vill ha kvar. Då tar allting tid. Så att det är sorteringen av de här sakerna som gör att du ibland kan få, om du får en hiccup i din nätverksuppkoppling, så kan det synas väldigt, väldigt tydligt. Vi kommer ju se till att trimma det bättre så att du
mer sällan får problem. Men sen har också, vi har ju stoppat in en slider nu, så beroende på vilken nätuppkoppling så kompenserar vi mer eller mindre för olika saker. Så har du en väldigt, väldigt bra lina, då kan du stänga av all kompensation och få en mycket renare nätverkskod. Mm. Men det är fortfarande väldigt mycket som skickas. Så jag kan inte svära på att nej, det aldrig kommer hända att du kommer uppleva någon hiccup i systemet, för det kan ingen göra. Men vi har ju hört lite från dem som har spelat Alpha, då, den som blev vist på E3, att de säger det känns mycket smidigare ut och att när man skjuter så virker hitbox och detection mycket bättre. Ja, och det har vi jobbat på, men det är fortfarande who am I to say? Jag vill att de som spelar ska berätta för mig att det har blivit så pass mycket bättre, men vi har jobbat väldigt mycket för att förbättra det. Både hitbox, latency och så vidare, och även göra kontrollerna snabbare och smidigare, både för mus, tangentbord och men även för konsol då. Vad med sån patching och uppdatering, vill det vara mycket lättare på den nya Frostbite-motorn? Ja, det är en stor del av hela nya motorn. Och som sagt, det är ingenting som folk kommer att märka när du spelar spelet, men du kommer att märka när du patchar eller när du uppdaterar saker att det går mycket mycket smidigare, mycket mycket snabbare. För att vi har skrivit om hela patchningssystemet också, vilket är en stor och viktig del av hela spelet. Vi vet att du kommer vilja patcha spelet. Vi vet att du kommer vilja släppa nya kartor. Så att det är viktigt. Dynamisk gameplay och Levolution, de stora orden för Battlefield 4. Kan du fortælle lite om hur dynamiken och detta Levolution-konceptet kommer till att fungera för en spelare? Själva tanken är ju att Battlefield egentligen alltid har varit dynamiskt, att spelarnas hur man spelar och vad man väljer för vapen eller fordon påverkar hur spelet fungerar. Och det vi gör nu är att vi försöker bygga in det mer i världen, så att världen är mer dynamisk hela tiden och att den alltid förändras beroende på hur du spelar. Och det är egentligen en kombination av olika saker. Det är allting från väderförändringar till hur den fysiska layouten av världen förändras. Till exempel Siege of Shanghai, där en byggnad faller ner och skapar nya förutsättningar. Och att dammet som då kommer av det här förändrar hur till exempel piloter spelar kartan. Vi har även liknande effekter med vanliga väderförändringar. Vi har vågor som ändrar våghöjd. Det finns byggnader som ändrar form, så att säga. Så att det finns många olika sätt. Sen finns det de här små sakerna som egentligen är viktigare. Till exempel bilarm som går på. Om du går för nära en bil så startar larmet, vilket gör att du kan avslöja dig. Metal detectors, du har sliding doors, du har bollards. Det finns många stora och små saker som kommer att skapa en väldigt dynamisk värld. Kan du säga lite om värre? Du sa dynamisk värld. Ja, vi kommer inte gå så långt att vi har day-night cycles, eftersom det är inte, när vi testar det här så it's not fun. De många tycker att det är väldigt tråkigt att spela på natten till exempel, för att det blir så svårt att navigera. Så vi försöker hålla oss lite grann dusk, dawn, day, någonstans där, för att det ska bli mer spännande. För det värsta som kan hända är att vi gör det grafik, snygg grafik, och så svårt att spela. Det är... Your
back me up, right?